Hallå eller, det är juli och det är dags för månadens avsnitt av eran favoritpodd. Wee! Idag så gästar Lucky Doris och inför inspelningen av den här podden så hade jag typ panik för att jag inte kunde komma på en röd tråd, alltså liksom ett tema att hålla mig till, för jag hade så många olika grejer som jag ville prata med henne om. Men vi satte oss ner och så snackade vi om Luckys första mens, om orgasmer och onani, om vad vi tycker om att vara typiskt tjejig och om att hår är så jäkla känsligt. Oavsett om det är på huvudet eller på andra ställen på kroppen. Resultatet blev en fett bra podd, så att jag hoppas verkligen att ni gillar detta. Nu kör vi! Välkomna tillbaka till ett avsnitt av Tampodden. Idag sitter jag här med ingen mindre än Lucky Doris. Hej! Eller Lucky, eller Lovisa, eller... Ja, Lucky går väl bra då. Kärt barn har många namn. Precis. Vad kul att du är här. Ja, tack för att jag får vara här. Det är jättekul att vara här verkligen. Vi har en katt med också, som eventuellt nu kan stöta till stativet på kameran. Men vi hoppas väl att den står stadigt. Där får hon till magen, ja. Okej. Vi ska snacka om lite allt möjligt idag. Lite om mens, lite om kropp, lite om självkännedom. Ja, ungefär. Minns du din första mens? Mm, det gör jag. Det var när vi hade idrott. Och hur gammal var du? Jag gick i sexan, hur gammal man då? 12 typ. Ja. Så jag var 12 och sen så hade vi idrott. Jag skulle gå på toa och jag så här, bara låg ner byxorna. Och sen så såg jag att det var brunt. Och jag trodde att jag hade bajsat på mig liksom. För att jag, alltså första tanken var inte mens. Så att jag trodde att jag hade bajsat på mig och sen kom andra tanken och då var det att det är mens. Och då blev jag så, alltså jag blev så här chockad så jag drog upp byxorna igen och så sprang jag ut och bara sådär. Och sen så kom en kompis och bara, här får du bindor, här får du... Ja. Och så jag bara, tack. Och så skrev jag till mamma och hon bara, grattis, du blev en kvinna. Sådär. Så jag bara, ja, tack men inte tack. Kul. Så det var så. Ändå är det inte typ världens största grej, känns det. Nej, gud, nej. Även om det kanske kommer som en chock. Ja, nej, det var inte... Alltså det var lite så här i klassen, kom ihåg att det var alltid så här, den har fått mens, den har inte fått mens än. Alltså det var mycket sånt som jag kommer ihåg. Men så jag tror ändå man var lite så här, yes, jag fick mens. Ja, eller hur? Man slapp bli en av dem som går där typ 17 år. Man hör så här, får du mens efter du är 17? Du är nog fel. Ja. Man bara så här, Ja, det finns ju många som får mens när de är 17 också. Ja, ja. Så det är ingen konstigt alls, egentligen. Men ändå att du kunde snacka om det med dina kompisar. För att jag minns, när jag fick min mens, då var det så här... Typ. För jag trodde också att det var bajs först. Eller snarare såhär, jag visste att det var mens, men jag försökte bortförklara det med att det var bajs. För att på något sätt var det mindre skämmigt att ha bajsen på sig än att ha fått mens. Så men jag, gud vad konstigt, det är det verkligen inte. Nej, alltså nu i efterhand definitivt inte. Men jag ville liksom inte typ tro på det på något sätt. Men jag berättade inte för någon förrän jag kom hem. Jag gick med papper i trosan hela dagen i skolan. Ja, men det har jag hört många som gjort också. Och sen på kvällen bara, okej då, det är mens. Till sin mamma eller något. Men jag, nej, jag var så här bara, nej, jag fick mens. Och så jag hade många kompisar som hade fått det också. Så att jag kände mig ganska bekväm. Mm. Vad var jargongen liksom i klassrummet då? Typ? Hur var det mycket, har du mens eller? Nej, jag vet inte för jag kommer ihåg det riktigt. Men det var mycket, killarna var mycket så här. Ja, Lovisa har fått mens. Hon har nog inte fått mens. Alltså mycket så här, vem som har fått mens. Och inte typ, det är typ lite så här, vem som har blivit mogen. Och vem som fortfarande inte är mogen typ. Så att, men jag hade inte riktigt, jag har aldrig fått frågan, har du mens eller? Jo, på skoj typ, men inte så här, aldrig på riktigt av en så här riktigt äcklig snubbe så här, har jag aldrig fått faktiskt. Skönt, och har sluppit det. Ja, faktiskt. Den är ju så jävla svår att besvara. Eller så har jag bara förträngt det, men det, jag tror inte jag har fått det alltså. Ja, oh, gud, nu sticker min katt upp här i en lampa snart. Men alltså jag så här, hoppas bara att hon inte dör medan vi sitter. Nej, hon ska upp på den lampan. Okay. Tillfälligt avbrott. Här har vi nu.
ut på den och hade hela skiten bara. Okej. Okay. Men det känns ju inte som att du har ett ganska förhållandevis avslappnat en relation till både mens och till typ kroppen, avföring, rapar, alltså allt sånt. Ja. Ja, det skulle jag väl säga. Har du alltid haft det? Någon kattfnatt. Ja. Ja, alltså jag tror inte att... Eller nej, inte riktigt till typ onani när jag var liten. Då skämdes jag jättemycket när jag onanerade. Och typ första gången jag fick en orgasm, då skämdes jag så jävla... Alltså jag var, gick ju och ledsen aslänge. Jag tyckte verkligen att jag var så här psykiskt sjuk och grejer typ. För jag fattade inte vad det var. Så jag var så här, när jag såg på en film, när de så här berättade... Det var någon så här film, jag tror det var Heartbreak Hotel. Så berättade de så här första gången hon fick en orgasm typ. Och då bara, det känns så här. Och då såg jag det och då... Så bara, när jag såg det så kom jag ihåg att allt bara rasade i mig. För jag blev så jävla rädd. Alltså jag kommer ihåg den stunden så mycket att jag bara... Nej, nu... ska jag ta henne igen eller? Ja, alltså hon, det är ju tråkigt om hon hoppar upp på våran stol. Jag kan ta henne i knät här. Så får hon stanna. Okej. Okay. Let's continue. Men hur kommer det sig... Förlåt att jag kanske avbryter nu. Men vad hände i den filmen då? Varför... blir man rädd? För är det inte snarare, eller jag har ju inte sett den här. Jag tänker att man kanske istället ser det som att aha, okej, det är fler än jag som... Nej, då var det typ att, i filmen var det att det var två 40-åriga som, alltså kvinnor som pratade och en hade inte fått orgasm och en hade fått orgasm och, hon bara, och en som inte hade fått det, hon bara, men hur känns det? Och så, så berättade hon det. Och då fattade jag att jag hade fått det liksom. Mm. När jag typ, jag kommer inte ihåg, jag kanske var typ 9 liksom. Mm. Och då blev jag bara, alltså, ja då, jag vet inte, men sen så gick det över efter, jag tror ändå jag hade den känslan typ såhär i, kanske, typ, i alla fall ett år. Men, vad jobbigt. Ja, det var skitjobbigt, kommer jag ihåg. Men, sen... men var det då någon form av skam kring hela onani-grejen, eller var det kopplat till typ dig som person, att säga jag borde inte göra så här med mig själv. Förstår du vad jag menar? Jag vet inte riktigt. Alltså jag tror att det var lite att jag var så här. För jag tror inte att... Jo, men jo, det var nog mer skam att jag får inte göra så här. Men jag hade, det är inte så att mina föräldrar bara, du får inte, alltså... För att min mamma var väldigt öppen med det och så här berättade typ så här, vad klitoris är och sådana där grejer. Men jag hjälpte till mamma. Men jag skämdes ju ändå asmycket. Mm. Jag vet inte var det kommer ifrån egentligen. Det är bara, man känner ju sig ensam i det. Jag hade inte berättat för någon annan att jag brukade så onanera liksom. För många av de i klassen var så här, killarna var ofta så här, vi runkar i kors och du så här, runkar hela tiden tillsammans och så här. Och tjejerna var så här, vad äckligt. Men och jag gör killar så. Alltså för det har jag också hört, alltså killar som ska så här runka bullar. Ja. Jag vet inte. Is that a thing? Alltså kanske när de var lite yngre. Men jag förstår inte. För då var jag så här, varför gör jag det här och ingen annan tjej gör det här? Och sen så höll alla killar på. Alltså det var kanske därför jag skämde så mycket. Så det är en grej som jag kommer ihåg som jag verkligen skämdes över. Men mens och typ bajs och sådana där grejer har jag aldrig så här riktigt känt. Nej. Att jag skäms över. Och det är ju ett väldigt ostereotypt förhållningssätt till saken också. Mm. Om man är tjej och inte är liksom definitionen av tjejig. Vilket jag uppfattar oss båda att inte riktigt var. Ja, gud ja. Hur förhåller du dig till sådana stereotyper? Jag försöker väl att... Alltså det kommer... Det beror på väldigt mycket vem jag hänger med. Men om jag märker att personen är som jag hänger med är så här accepterande liksom. Då släpper jag ur mig mycket. på båda sätten. Men om jag märker att personer är mer så här, ja men lite stel eller inte känner sig bekväm sånt, så brukar jag inte riktigt bara fläka ut mig. Så jag får väl, man får ju anpassa sig liksom. Men jag har aldrig tänkt att jag ska vara tjejig. Jag tänker ju bara, jag är tjej, alltså
hur är, eller varför måste man, det är tråkigt att vara tjejig, tycker jag. Och därför är jag inte det. Alltså jag har tänkt jättemycket på det här med att vara tjejig, liksom vad som är stereotypt feminint, och att jag har själv aldrig kunnat relatera till att gå i klackar. Nej gud nej, aldrig. Jag äger ett par klackskor och de står där på golvet. Och så köpte jag dem för att det var typ de snyggaste skorna jag någonsin sett. Jag har använt dem en gång. Jag tror kanske att jag inte kommer använda dem igen för att det är så jävla obekvämt. Och att jag har så här, i flera perioder av mitt liv kunnat typ se ner på saker som är så här, stereotyp tjejer, typ så här, läppglans och klackskor och handväskor, att jag tycker att det är töntigt. Och sen så har jag börjat tänka på det här och bara, men det, alltså, betyder det här att jag är så jävla hjärntvättad av hela det här patriarkala systemet som vi lever i, där tjejsaker är dåligt. Precis, någonting sämre, precis. Någonting mindre värderat. Ja, jag tror att jag är påverkad av det. För jag kan tänka så här, alltså så bara, nej för fan vad tjejigt. Alltså så där och bara nej. Alltså, men ändå så ska jag vara den. Men så, alltså, det är det som det är lite dubbelmoral. För att jag tänker så, men ändå så är jag ju den som ska vara så. I samhället då. Samtidigt som mycket av det som klassas som tjejigt är ett sätt att liksom sätta kvinnor i ett fack. Eller framförallt folk med livmoder i ett speciellt fack. Att man kanske man blir så manipulerad till att bry sig om sitt utseende, se ut på ett visst sätt, vara den som ska behaga andra. Och då blir det ju väldigt snävt om man så här, det är klart att man ska inte ändra sina intressen, även om så här, jag vet att det är ett sätt att, du vet, de här strukturerna säger åt mig att jag ska sminka mig, eller jag började sminka mig för att alla andra gjorde det, för att det är det tjejer gör. Samtidigt så trivs jag så jävla bra med att vara sminkad. Ja, precis. Men jag kan känna sluta att... med det, för det är ju jag, det är min identitet. Ja, och jag är så här, jag vill ibland vara jättetjej. Jag vill ha värsta handväskan och så här klackskor. Men det är typ för en dag eller på typ en gala. Såna där grejer, och sen vill jag aldrig mer vara så typ. Alltså, för att jag måste få så här, jag känner att man har ju en väldigt så här, man har ju den sidan i sig som är väldigt så här feminin, och den brukar jag känna att så här, måste man ju få ut ibland. Och så får man väl utstå för den ibland, och sen så går man tillbaka till sig själv. Alltså jag tror inte att någon är så där hela tiden bara klackar och alltså så här. Nej, jag tror att alla har väl den sidan, för att man vill, vissa klär ju upp sig så liksom. Men jag tror inte att alla bara, alltså det är inte så att alla tjejer fiser ju. Det är inte så. Nej, ja, seriöst. Men jag tror att alla människor, oavsett vad man har för könstillhörighet och vad man har för liksom organ mellan benen, att det finns femininitet och maskulinitet, alltså det som vi knör in i de här orden, hos alla människor. Och att vissa människor lever ut mer åt något håll, för att det kanske är det som man ska göra inom situationssäkern. Och då blir det ju för tråkigt när då typ cis-killar inte får agera ut sin feminina sida, för att då är de bögar och bögar är någonting dåligt, liksom hela den här grejen. Och när tjejer inte får agera ut den maskulina sidan, för att då är det någonting fel också, även om det kanske är mer accepterat för att det är bra att vara man. Hela det köret. Ja, precis. Jag brukar ju typ så här skämta med till exempel Thomas så här, varför har du smink på dig? Du är ju kille. Alltså sådär. Och han tycker ju bara att det är skitkul. Och han bara, men varför har du kort hår? Du är ju tjej. Alltså sådär. Det är ju... Alltså jag tycker att det är kul att skämta om liksom. När man väl... När båda liksom fattar det och sådär, inte tar det så seriöst heller. Men på tal om ditt korta hår. Ja. Kan vi prata lite om det? Nu har du blivit fett långt. Jag vet, jag vet så far alltså. Nej, jag glömde bort när det var du klippte eller rakade det. I mars, slutet av mars tror jag. Tror jag. Och det var så superspontant, jätteimpuls. Ja, det var så jävla spontant. Det var, vi satt på ett café och typ mitt hår började gå av. Och min kompis Signe och Sam var med mig, och sen så jag hade gnällt över mitt hår hela dagen. Men det är så fel. Alltså vad ska jag göra? Ska jag raka av? Jag ska klippa kort killfrisyr, alltså så här. Och då var jag väldigt osäker. Jag bara, jag kan inte ha killfrisyr. Alltså jätte sådär. Och sen så... så sa Signe bara så här helt spontant. För att hon hade också väldigt färgat hår. Hon bara, om du rakar av ditt hår så rakar jag av mitt. Och jag bara, vi gör det. Och så blev det så här, du vet, vi bara kom in i bubbla. Bara, men alltså, nu har vi... Okej,
lillfinger typ sådär. Och så kom man in i, och sen så bara drog vi hem och vi körde. Vi gjorde det. Och jag ringde till mamma och hon var så här, hon blev typ skitarg. Hur fan var nervös. Ja, men första, alltså första så här, när jag märkte att jag började bli verkligen flint liksom, mm. Då var jag bara, alltså gud, jag älskar det här. Så jag blev så jävla glad. Mm. Och jag bara tittade typ att jag var skitsnygg. Och när jag och Signe gick på stan, båda var så jätteskalliga, mm. Så märkte man hur man fick blicka på sig. Och det, och jag, vi bara älskade det. Vi bara, kolla på oss. Och så här. Ja, det var fan en jävligt cool känsla alltså. Mm. Jag tror, alltså jag tycker alla borde uppleva det någon gång i livet. Det var, alltså det har förändrat väldigt mycket mitt tänk också, för att jag nu är jag så här, ja men alltså jag vet inte, jag hade mycket fördomar innan och så här, men raka av håret alltså fan. Men jag hade mycket fördomar och nu har jag vet inte, jag känns som att jag har öppnat upp mycket, mm. Bara av att raka av håret och typ hur folk reagerar och mm. Sådana. Vad kan det vara för fördomar? Ja, men min farmor till exempel, hon bara, jag kommer inte på din student, du ser ut som en nazist. Och jag bara, alltså min pappa ser också ut som en nazist, han har inte heller någon hår. Varför ser jag just ut som en, alltså sådär. Men då är det för att du är kvinna, du ska ha långt hår. Men sen kommer hon på min student ändå. Men ja, jag bara, men jag vet inte, hon har sagt, du hade så tjockt och fint och långt hår. Oj. Kan det vara min eller? Jag får kolla. Jag vet inte, eller inte hemligt, men... Nej, det där, det har vi inte. Men jag tänker, vad fick du för reaktioner när du la upp videon? Eller vad har du fått för reaktioner nu efteråt när du växte ut? Och så vidare? Reaktionerna när jag la upp den var... jättebra. Många var så här, är du galen eller? men det tar jag som bra typ. Mm. Och sen så var det jävligt många som bara, fan vad snyggt. Mm. Och du bara säger det bättre än någon annan och ni båda är queens. Och, vet, så här. Och sen kom det dåliga också och det var typ egentligen så var det inte så jättemycket så här, dåliga kommentarer. Mycket var, eller alltså jo, det var lite så här, skänkte ni håret? Vi bara, nej. Vi bara, ja, ah, det skulle ni ha gjort. Eller sådär. Mm, mm. Ni skulle ha gjort det här för att vara bättre. Alltså. Men det finns mycket besserwisser kommentarer, ja, på YouTube. Ja, mycket sånt. Och det var bara såhär, vi bara, nej, vi skänkte inte. Det var ju skitslitet dessutom. Mm. Så att, och sen så fick jag väl typ, ja men du ser som en kille. Typ. Fick du mycket såhär lesbisk kommentar? Ja, mycket såhär, jävla feminist jävel. Typ sånt. Och sen... man var jävligt. Ja, och typ, du ser som ett cancerbarn. Typ sådär. Har jag fått. Alltså. Och det är ganska förståeligt ändå. För att folk med cancer har ofta inget hår. Mm, men det är alltså... Ja, det är så här, okej. Okay, och jag ser som någon som har cancer. Vad spelar det för roll? Ja, eller så här, eller ser ut som en gammal, ja, gammal gubbe utan rynkor. Ja. Typ, så ser det fräsch ut. Typ. Alltså så här, varför ens... Ja, jag vet inte, det känns bara konstigt. Ja. För jag tänker när jag klippte av mitt hår, nu var det ju långt ifrån lika kort som ditt. Ja, nej, dessutom ditt typ en frisyr och liksom du vet. Mm. Jag ser fram emot när jag får så långt hår ändå. Det blir kul. Men du är på god väg. Alltså du har ju verkligen på sidorna. Du får spara ut, ja, en liten lugg. Det börjar komma lite pulsånger här också. Men det är så jävla snyggt. Jag tycker det är skitsnyggt. Nej men att jag fick jättemycket så här. Har du blivit lesbisk? Man bara säger, ja, ah, precis, för det är så, ah, mitt hår. Nu är jag lesbisk. Nu gillar jag bara tjejer. Ja. Och sådana grejer. Och att det var så många som tolkade det som ett statement. Att såhär, men vad tror du att jag får skillnad med kort hår? Alltså, sluta vara sån äcklig feminist. Såhär, du kommer inte göra skillnad med kort hår. Det är inte ens, det är inte som att man gjorde ett statement. Jag vill bara inte ha något hår. Jag får inte varför hår är grejen. Varför, om man är feminist eller inte. Såhär. Mm. Det är så jävla konstigt. För jag ser verkligen bara hår som hår. Mm. Jag ser det inte som... alltså hår, mitt hår är ju inte jag. Mm. Det är ju... Ditt hår kan typ så här vara med och skapa en del av dig, ja, men så här personligheten sitter ju inte i håret direkt. Nej, verkligen inte. Mm. Men varför måste det då bli ett statement? Alltså typ, jag tänker när jag, alltså jag har perioder där jag inte rakar mig under armarna, eller jag har slutat raka benen helt och det har jag inte på flera år, mm. Men just under armarna så här, du vet, känsligt område, det är så jäkla, det krävs så mycket energi. Mm. Att inte raka sig där. Mm. För att man själv är så jävla medveten om när det växer ut. Ja, det så här kliar och så här. Ja, och plus att, eller i alla fall jag tänker väldigt mycket på det. Att jag ser att det finns där. Och min hjärna säger att det borde inte finnas där. För att jag är så inpräntad med den bilden.
Men jag vill liksom utmana mig själv. Plus att så här, ibland orkar jag inte. Alltså jag, att jag tycker det är tråkigt att finns att raka sig. Så att jag lyfter inte rakhyveln. Men ändå att man ser att det finns där. Och att det är så många som, när typ man då höjer kanske en arm i en video, bara, oh my god, sluta visa det. Typ skylta inte med det. Du höjer armen bara för att du vill visa det. Ja. Typ där. Varför? Alltså, vad, du kommer inte göra någon skillnad. Det är inte så himla feministiskt att inte raka sig. Det är bara ohygieniskt. Man bara, så här, det är verkligen inte ohygieniskt. Man bara såhär, alltså, nej, för det är dudes som säger det, så kolla under dina egna armar. Varför har man hår under armarna annars? Alltså det är det mest hygieniska som finns. Det ska ju skapa så här fukt och grejer för att man ska vara hygienisk och inte lukta äckligt. Så jag är typ så här, ångrar att jag började raka mig under armarna och på alla ställen. Men jag, för jag vill, jag får säga bara, jag bara, jag ska låta det växa ut. Men sen så har jag provat en period och bara, det kliar! Ja, du vet, alltså det kliar något så åt helvete. Och då bara, men jag skiter i det här alltså. Så, men jag skulle vilja ha hår under armarna någon gång i livet. Men hett tips, om du vågar utsätta dig för det, vaxa. För jag har vaxat mig själv under armarna och gjorde det ganska länge. Ja. Och sen så pallade jag inte mer så att jag lät det växa ut. Och då blir det så här fint hår och då kliar det inte alls lika mycket som om man skulle raka och det blir stubb. Mitt stående problem är dock att så här, det kliar så här, precis, för nu pallar jag inte vaxa heller, så nu rakar jag bara ibland. Och det är typ, det kliar efter att man har rakat. Speciellt om man har låtit det växa länge. Då kliar det. Och sen kliar det när det växer ut. Och sen kliar det när det är långt, för att det liksom lägger sig mot arm och liksom. Så det bara kliar konstant. Jag är så här fast i en rävsax, jag vet inte vad jag ska göra. Ja, det är fan sant, alltså, allt kliar. Men det är det, vi är ju inte vana vid att ha massa hår under armarna. Men så det är väl, man får väl bli van. Och typ raka benen och grejer, det är skit i. Alltså det är verkligen så här, jag skäms inte alls över hår på benen. Dock har jag rakat mig nu, eller jag vaxade det finns länge sedan för jag skulle prova typ. Men det syns ju inte. Alltså det är inte så att vi har så här, det är alltså, hår och armar kan man ändå förstå lite grann för det syns liksom. Och det kan man så här förstå att man inte vill ha för att det är, man ska inte. Men hår på benen syns ju inte alls. Ja, det syns lite i solen. Beroende på vilken färg man har på håret på mig också såklart. Men jag är ju såhär superblonda hårstrån. Alltså jag tror inte ens att ni som kollar på detta på film ser mina ben just. Nej. Alltså håren på mina ben. För att det är såhär, du ser att det är såhär, för att du är nära. Men mycket har att göra med att man bara, men alltså tänk om den, vad tycker den om att jag inte har, eller om att jag har håren där man är mycket, jättemycket såhär, vad folk tycker om en. Men det är också det här, man uppfostras till att hela tiden behaga. Mm. Alltså att här, man ska lära sig och så här, tänka, vad tycker den personen om mig? Typ. Ja. Nu ser jag på min timer att så här, min kamera kommer alldeles strax stänga av sig själv. Så då vill jag dra mina två sista frågor till dig som jag ställer till alla mina gäster. Och den första är, vad är det bästa och det sämsta med mens enligt dig? Det sämsta med mens är att jag blir väldigt äcklad av det. Eller jag blir äcklad av hela mig. PMSen, jag blir en helt annan person och jag blir bara, och jag känner mig ofräsch, jag luktar äckligt, hela jag blir bara som såhär. Så det är väl det sämsta. Och bästa är väl att det är ganska coolt, tycker jag. För att ja, men det är en grej som vi som har mens kan typ dela med oss av. Så, har du en tampong? Alltså det känns som en liten så här gullig grej att alla, hälften av jordens befolkning har mens ändå liksom. Så det blir en sammanhållning. Ja, liksom. Det är lite coolt ändå. Och min sista fråga till dig då är, finns det någonting du alltid undrat när det kommer till mens? Och i så fall så kan vi försöka reda ut det nu. Den sista minuten. Ja, jag har undrat, vad finns, vi har ju äggstockarna och allt här. Vad finns hos de som inte har det där? De som inte har livmoder? Ja. Hinner vi googla detta? Alltså hur ser det ut där? Är det tomt där? Eller de har ju så här prostata och grejer. Ja. Men vad? Jag fattar jag inte vad som finns där. Jag har fan ingen aning. De har bara muskler där kanske. Ja men alltså är det bara tomt och så har vi massa grejer där. Är det därför vi har en liten bulle här typ? Ja för visst får man det. Ja. Liksom. När man går till jeans så ser man ju att det liksom går upp här. Det är fan sånt. Fast det har jag hört beror på hur livmodern lutar. Att på vissa kan den sluta lite utåt. Och det tror jag ni gör på mig. Nu ska vi se. Nej, min mobil laggar sönder. Och nu kommer kameran snart att stänga sig själv. Så att... Vet ni, alltså ni som inte har livmoder, hur ser ni ut? Skriv en kommentar. Ja, vad finns som där? Vad finns där? Vi vet. Alltså är det något urin? Ja, urinblåsa? Men det har ju vi också. Har vi bara mer... Så... Vi kanske blir lite mer frobberiga på något sätt. Ja.
Ja, det skulle vara kul att veta. Verkligen, låt oss veta ni som vet. Tusen tack Lucky för att du var med. Tack för att jag fick vara med. Det var jättekul att prata med dig. Ja, men tack. Det var jätteintressant ämne att prata om. Ja, alltså jag hade liksom inget ämne som jag ville prata om. Så att jag är bara så här supernöjd att det här blev härligt kroppssnack. Helt enkelt. Tack för att ni har kollat och att ni har lyssnat. Tampodden kommer ut en gång i månaden för att jag är lat. Men vi ses om en månad helt enkelt. Och som vanligt på måndag på YouTube. Ha det bra. Hej då.